Hej. Kia heter jag. Är multidimensionell mentor och spirituell coach. Och idag så vill jag dela med mig av en sak som precis hände. Och det hänger lite grann ihop med min förra video som jag la ut häromdagen. Som handlar om att ändra perspektiv och förändra ditt liv. Och jag har varit några dagar i Stockholm och kom med tåget nu tillbaka till där jag hyr in mig nu när jag är tillfälligt här i Sverige. Och så har jag ordnat så att jag har tillgång till en bil när jag är här. Och den har stått på parkeringen vid tåget hela helgen. Och nu när jag kom så vill inte bilen starta. Batteriet är dött helt enkelt. Och där kunde jag ha valt flera olika sätt att agera och hantera det där. Jag kunde ha blivit upprörd och suckat och sagt typiskt och blivit arg och frustrerad och fastnat i min skalle på hur ska jag lösa det här. Och att otur, åh vad det är synd om mig och så vidare. Och det hade ju inte löst någonting att förhålla mig till händelsen på det sättet. Men istället så kände jag bara ett stort bara, jaha, okej, jaha. Hur gör jag nu? Vad finns det för andra möjligheter? Så jag varit nästan bara full i skratt. För jag tänkte bara, men gud, så typiskt. Men det finns väl någon mening med det här. Och så kom det en tjej och startade bilen som stod en bit bort ifrån mig. Och jag frågade henne först då, åh hej, snälla, har du startkablar? Hon bara, ja, det har jag. Så hon skulle hjälpa mig med det. Men det visade sig att hon hade ingen startkablar i bilen. Och då frågade jag henne istället om hon kunde vara så vänlig att köra mig hem. Så jag slapp gå, för det är en bit att gå. Och det var inga problem utifrån hennes aspekt. Det fanns ingen tvekan, det fanns liksom inget motstånd, ingenting. Och här tänker jag på hur både jag agerade och reagerade på det som hände och hur hon reagerade. Jag kan bara gå tillbaka till mig själv för några år sedan. Ganska många år sedan nu, men om jag hade kommit av ett tåg och var frusen, skrapa bilrutorna och ville bara hem och ska hämta barnen, för hon hade barnstolar i bilen också. Om någon hade kommit, en främmande människa hade kommit till mig och frågat om jag kunde hjälpa till. Och då hade jag nog känt ett motstånd på något sätt. Just för att det kanske var långt bort. Den personen bodde. Så att jag hade nog varit lite tvekande innan jag hade svarat 100% ja. Jag hade svarat ja, men jag hade känt en tvekan och ett motstånd i det, tror jag. Och varit lite mer reserverad än vad den här tjejen var. Hon var jätteöppen och bara, wow, det fanns absolut inget motstånd hos henne. Och så självklart ska jag göra det. Och hur jag själv hade reagerat om jag hade råkat ut för det, eller när jag har råkat ut för en sån här grej förut, så har jag också reagerat som jag sa från början med att lite grann att blev arg, frustrerad, less, suck, stön, gud vad jobbigt. Och det hade ju inte löst någonting. Nu står fortfarande bilen där borta och är död på batteri, men när hon kommer hem, hon som jag hyr in mig hos, så får hon helt enkelt hjälpa mig med startkablar och vi åker ner och får starta upp min bil. Och det är väl inget mer med det. Jag behövde inte den just nu. Eller jag skulle kanske ha kunnat behöva vara förbi affären, men det får jag väl ta senare. Jag känner bara att jag är glad, jag är lätt i hela kroppen. Och kontentan av det här lite grann nu är att jag märker att jag var lite trött innan, jag satt på tåget länge och så vidare. Men nu är jag pigg och jag är glad och jag känner att min energi är lyft. Och jag kan bara tänka mig att det hänger ihop med hur jag agerade, eller framförallt reagerade på det som hände. Att jag valde att inte gå in i det och se det som ett problem. Utan att jag valde att bara, jaha, okej, ja, det ordnar sig. Det tror jag samtidigt lyfte min energi.
För att när det har varit då som tidigare så har det ju varit motsatsen till det. Att jag har gått in i ett motstånd och liksom, åh gud så jobbigt alltihopa vart. Och varför råkar jag ut för det här? Varför händer det här med mig? Och suck och stön. Och nu är det ju här helt motsatsen. Och nu när jag tänker tillbaka på det så kan jag nog se att varje gång när jag har valt ett sånt här förhållningssätt till saker som förut skulle kunna ha varit ett problem, så har det istället lyft min energi. Så nu slår det mig att det kanske hänger ihop med också att för varje gång jag väljer att reagera och agera på ett annat sätt än tidigare, så omprogrammerar jag min kropp. Och mitt förflutna. Jag läker samtidigt mitt förflutna och alla de gånger som jag tidigare har reagerat i motstånd. Och i en komprimerad energi istället för en expanderad energi som det varit nu. Så bara genom sådana små saker att se över hur vi reagerar och agerar i olika händelser. När vi står i kön på affären, om det är lång kö där. Om du tidigare har tyckt att det har varit jobbigt och suck och stön för att du får vänta och så har du blivit irriterad för att de måste byta kassarulle eller att de byter personal i kassan eller något sånt där. Så var istället medveten nu på hur du reagerar och fråga dig själv att vad är egentligen problemet? Är det här ett problem? Är det någonting jag kan göra någonting åt? Någonting jag kan förändra? Eller är det bara för mig att acceptera och förhålla mig till situationen? Och när det är sådana gånger när du kan bara förhålla dig på ett annat sätt till situationen. Så försök att välja ett annat förhållningssätt än tidigare. Och se vad som händer i ditt liv. Hur små saker kan göra underverk. Och kan förändra stora saker. Och som sagt att varje gång du väljer ett annat förhållningssätt. Så läker du också ditt förflutna. Du läker alla gånger när du har reagerat i motstånd. Och jag känner hur det är en stor insikt just nu, känner jag. Jag känner hur jag bara blir varm och hur den insikten expanderar i min kropp nu. Jag känner mig nästan berörd. För det känns som att det är en så kraftfull, en kraftfull grej. Det är en liten sak att göra, men ger ett gigantiskt resultat. Där vi kan läka vårt förflutna, vi kan läka andra tidlinjer. Vi kan läka oss själva i tidigare liv. Genom att bara välja att ha ett annat förhållningssätt till saker och ting. Oh, det var oväntat. Jag är glad att du är med mig och delar den här insikten. Och när jag fick den, den känns jättefin och jättestor. Jag kommer medvetet att fortsätta jobba på att även om jag har förändrat många av de förhållningssätt som jag haft tidigare, så finns det alltid olika förhållningssätt kvar där man kan ändra, där jag kan ändra mig. Och jag känner att nu den här insikten gjorde också nu att jag får mer inspiration och ur en mer och högre medvetenhet kommer att välja ett annat agerande och förhållningssätt oftare i mitt liv. Även om jag har ett positivt förhållningssätt till det mesta, till i stort sett, ja, jag ska inte säga 100% allt, men till absolut mesta, så finns det fortfarande saker där jag skulle kunna faktiskt ha ett ännu mer positivt förhållningssätt. Jag skulle kunna förändra, kanske inte bara positivt, utan jag kan säkert förändra det till någonting helt annat också. För att läka ännu djupare tidigare händelser och tidigare gånger när jag själv har komprimerat min energi genom att agera utifrån ett offerperspektiv bland annat. Jag tackar dig för att genom att du tittar på den här, så är det ju tack vare att du tittar, kommenterar och delar dina tankar som jag har committat mig till att dela med mig av mina upplevelser och erfarenheter. Och så utan dig så hade inte jag haft det här commitmentet och då hade inte jag fått den här insikten. Så tack från djupt utav mitt hjärta för att du
bidrog till att jag fick den här djupa insikten nu. Tack. I love you. See you next time.